på er. Så här är det, va? Jag är inte ens en svensk politiker. Vet vad en sexdrift är för något? Då är vi ute på farliga vägar. Så lyssna nu på vad Annika Strandhäll har att säga om just sexdriften här i Sverige. Hur många kärnkraftsreaktorer har Sverige stängt ner och hur många är i drift? Åh, herregud, det här borde jag ha koll på. Har vi stängt ner 2 och 3 drift? Nej, jag är osäker faktiskt på den. 6 nedstängda, 6 i drift. Till och med jag som är en liten katt vet ju vad en sexdrift är för någonting.